Tänker du att polisen borde ha prioriterat dig i det här läget? Nej, eller? Det tycker jag faktiskt inte. För så självtillräckligt är jag inte. Jag trodde faktiskt inte ens men det. Men de borde ha sett den här brottsökningen på det här området som är närmast explosiv. Mm. Och när de då har en anmälare som faktiskt kan ge dem den här starthjälpen. Va? Mm. Det är ju stort sett som att bära fram dem till målsnöret. Va? Så jag kan ni trilla rakt fram så är det här klart. Inte ens det jag fixar dem. Utan de tar väl semester eller gör någonting annat. Och så blir det som det blir. Och i år har de 48 000 anmälningar. Okej, grattis. Om ett år så kommer ni ha 100 000 anmälningar. Och ännu ett vardagsbrott som blir avskrivet här nu då? Ja, visst. Men de gör ingenting åt det och det är haken va. Och hur ska man då med en icke-fungerande polis, i den meningen riskfritt för gärningsmännen, hur ska vi då se till att göra det svårare för dem? Ja, då får vi gå in lagstiftningsvägen och se till att factoringföretag och säljare av varor får inte agera på det här viset.